varmt välkomna till vad jag tror är dagens sista seminarium här. Väldigt glad att så många är här och vill prata jämlik vård, trotsar värmen och alla andra möjliga hinder. Hösten 2022 Eller jag kanske ska säga först vem jag är, förlåt. Elin Karlsson heter jag, är ordförande för sjukhusläkarna. Och det är vi som anordnar detta seminarium med titel Lagen säger jämlik vård, men verkligheten är kall och hård. Just nu är verkligheten inte så kall, men den är hård. Vi går tillbaka i tiden. Oktober 2022. 18-åriga Viktor sökte på ett akutsjukhus i norra Sverige. På det akutsjukhuset så fanns ingen akutkirurgi och Viktor drabbades av en komplikation i form av en sprucken mjälte. Viktor klarade sig inte och jag tror att ni är många som har läst den här otroligt tragiska historien. Under våren, det är även någonting som jag sett väldigt vid upprepade tillfällen, men under våren presenterades registerforskning som visar att om du får en stroke eller en hjärtinfarkt i norra delen av Sverige så har du större risk att dö. Du har större risk att få men. Du får behandling senare. Vi har en hälso- och sjukvårdslagstiftning som säger att vi ska ha en jämlik vård över landet och att alla ska få vård efter behov. Men vi vet nog alla här inne att vården är inte jämlik över landet. Och olika regioner har olika utmaningar. Vi ska idag diskutera problemet, men framförallt möjliga lösningar. Hur ska vi kunna gå mot en mer jämlik vård för hela befolkningen? För det är inte så bara att de som bor i extrem glesbygd och har valt liksom bort stad eller by för ett liv ute i naturen. Det är inte bara de som drabbas, utan det är i våra städer också. Det är på platser där man förväntar sig att det ska finnas en fungerande sjukvård av tillräcklig nivå som vi ser stora brister över landet. Vi har vita fläckar på sjukvårdskartan. Jag vill välkomna upp panelen. Och vi har en väldigt, väldigt spännande panel här som ska diskutera möjliga lösningar med oss. Vi har Filip Reinhag som är aktiv här. Välkommen upp. I Region Gotland och socialdemokrat. Vi har Kia Ihre Lundgren. Om en vecka är Kia ordförande för Läkarsällskapet, men just nu är hon vice ordförande. Visst är det så? Ja. Yep. Och sen så har vi Edvin Bernadsson som är regionpolitiker i Region Stockholm för Kristdemokraterna, men du är också sakkunnig åt sjukvårdsminister Acko Ankarberg Johansson. Det stämmer. Ja. Och så har vi Thomas Lindén som är avdelningschef på avdelningen för kunskapsstyrning för hälso- och sjukvården på Socialstyrelsen. Och sen så har vi Lena Hallengren som är gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen. Och så har vi Jonas Holm som är ledamot i sjukhusläkarna, kirurg till yrket, överläkare i kirurgi och även erfarenhet som verksamhetschef, verksam i Skellefteå. Varmt välkomna! Det var varmt. Och jag tänkte börja med att Jonas, du med din erfarenhet från Skellefteå kan få berätta lite om de utmaningar ni ser, lite kort. Ja, tack. Jag är från Skellefteå, alltså Skellefteå är inte så Skellefteå, utan Skellefteå ligger mellan, precis mittemellan Umeå och Luleå, så alltså lite längre norrut. Och det som jag ser som en utmaning hos oss där uppe, avstånden är en del, men det är ju så stor expansion nu också, både Skellefteå, det är Boden, det är Luleå och så vidare. Men om man kan ta ett exempel, avancerad cancersjukvård, typ strålbehandling för hela Norrland, den sker i Umeå.
Vilket innebär att bor man i Kiruna som är ungefär 65-70 mil från Umeå så måste man åka till Umeå för strålbehandling. Och ja, man kan ju ta tåg, man kan köra bil, men annars måste man flyga via Stockholm. Alltså vi har ingen bra så här. Så de familjerna exempel med barn med cancer, behöver cancer, avancerad cancersjukvård som bor i Norrbotten, de hamnar alltså i Umeå under många månader eller år till och med. Så man ser att vi har en så kallad jämlik vård, det har vi, men vi har också ett stort avståndsproblem. Och vi hade ju exempel där i Sollefteå där man då stängt kirurgen och nu tänker man ju stänga i princip hela sjukhuset i Sollefteå. Förutom en geriatrik och lite förstorade akutmottagning. Där man då har en stad som eventuellt nu via NATO dessutom ska ha en stor, alltså ungefär dubbelt så stor som Skåne område som övningsfält för NATO. Med rätt så mycket soldater och ingen sjukvård. Mm. Och den ligger 12-15 mil bort. Så att jag ser ett avståndsproblem men också ett problem att det här är ju inte bara ett för Västernorrland eller Västerbotten eller Norrbotten att ha det, utan det är ju ett nationellt problem att på något sätt måste vi lösa så vi har den. För man väljer, även om man bor i Kiruna eller Gällivare så här, eller Luleå exempelvis, så är det ju inte en liten stad man bor på. Det är ju inte en glesbygd man är på. Men man har ändå inte tillgång till den sjukvården. Ta ett exempel, om man var i Stockholm och får då strålbehandling så skulle man bli skickad till Malmö. Och gärna då flyga via Helsingfors, för att om man ska tänka det, flygresan då. Så att ni förstår själva, det är en så stor uppoffring för dessa patienter. Mm. Det är en väldig utmaning där, ja, logistik, transporter och tillgång till vård. Och kommunikationer också för läkare och att överföra den här informationen mellan olika landsting och så. Så det här är ett reellt problem. Ja. Och om vi då tänker där vi är nu, här i Visby är det ju väldigt tätt bebyggt. Men ni har ju också era utmaningar här på Gotland med en ganska enorm befolkning sommartid och kanske lite glesare på vintern. Vill du berätta om er situation? Men vi hade ju, om man ska vara krass, vi hade ju aldrig haft ett sjukhus om vi inte hade legat där vi gör. Vi är en ö med ganska långt till Stockholm och även ner till Kalmar. Vi har 60 000 invånare i vanliga fall, 61 000. Det motiverar ju inte att ha ett akutsjukhus med förlossning, men vi är tvungna att ha det. Och de liksom alla jourkedjor och specialiteter som det kräver kommer ju också med stora merkostnader som vi i sin tur inte fullt ut är kompenserade för i utjämningssystemen, som ju inte tar hänsyn till den här extrema litenheten som Gotland är. Och det är inte bara de uppe i norr som har fått åka till Umeå för strålning. Vi har skickat ganska mycket gotlänningar också till Umeå. Så att vi har en stor andel av våran högspecialiserade vård som går till andra regioner och företrädesvis Stockholm. Men jag skulle säga att de två bekymren som vi har just nu, och det är ju den liksom inflation och extrema kostnadsutveckling som har varit i hela sjukvården, den dränerar ju inte den regionala budgeten på Gotland, utan det är ju skolan och äldreomsorgen som får betala den. För här är vi kommun med landstingsansvar. Vi är inte fullt ut de tvådelade. Det är vår stora utmaning just nu. Och den andra är ju kompetensförsörjningen. Där vi ju ser att vi har allt svårare att få tag i de specialiteter och de specialister som vi behöver. De är inte så många, men vi saknar exempelvis neuro. Det går i vågor sådär. Men det är väldigt, väldigt sårbart att försöka bedriva akutsjukvård här ute. Och vi har inte riktigt förutsättningarna att fullt ut ta ansvar för det. Väldigt spännande. Kia, du tittade ju till där på kompetensförsörjning och hur hela Sverige ska ha en levande sjukvård. Det här är ett jätteproblem, därför att det är klart att vi vill bemanna hela Sverige med bra sjukvård och att alla ska ha rätt till lika vård. Men problemet är ju också att de personer som befinner sig på de här sjukhusen där det inte är lika mycket, de behöver behålla sin kompetens eller fortsätta att utbilda sig. Och så att det är svårt att få att man både ska ha kompetensen på plats samtidigt som man då ändå ska ha en liten volym av patienter, för annars så tappar man ju kompetensen också. Så att det här har ju varit diskussion oerhört mycket vad det gäller akutsjukhus kontra högspecialiserad vård. Vad är det vi kan ha, vad är det vi kan bedriva? Det är en svår
fråga och jättesvårt att lösa. Någonstans så tänker jag, vi vet att vi på KS där jag jobbar som kirurg har också haft ett utbyte med Visby till exempel, att man kan jobba några månader på KS så att man kan behålla kompetensen. Det är sådana möjligheter då för att man ska kunna göra det, för att annars som kirurg så får man inte tillräckligt med volym om man inte har tillräckligt med patientunderlag heller. Så att, och då blir det också en flykt av de personerna med kompetensen, för de vill vara på ställen där de då kan behålla sin kompetens. Så att det här är ett dilemma. Verkligen. Thomas, ni på Socialstyrelsen har ju koll på hur det ser ut i vården i Sverige. Ni jobbar med kompetensförsörjning och ska stötta och på myndighetsvis styra utåt. Hur ser ni på den här situationen med den ojämlika vården över landet? Jag vill börja med en reflektion över ett liknande symposium här på Almedalen som jag var på ett tidigare år, när vi hade precis samma diskussion här, att är det rimligt att begära att vården ska vara likvärdig om man bor i Norrlands inland som om man bor i mitten av en storstad? Och det tyckte man nog att nej, men det kan man inte riktigt kräva. Sen var jag samma år på ett annat symposium om luftkvalitet och hade då tänkt att man skulle säga att man kan liksom inte vänta sig att luften har en samma kvalitet om man bor på Hornsgatan i Stockholm som man bor i Norrlands inland. Men se, det var man inte överens om. Så att min slutsats där var att det beror i alla fall för Almedalspubliken på vilken fråga man pratar om och kanske vilken del av befolkningen som är drabbad. Men med det sagt så tror jag att här finns det två motstående rörelser. Där den ena är, vilket framgår av den till exempel den gamla utredningen träning och färdighet som låg till grund för besluten om nationellt högspecialiserad vård, att man behöver ha en viss volym av en verksamhet för att bli riktigt duktig på det och ge patienterna bra vård. Och det andra är ju förstås att man kan ju resonera sig till att längre avstånd till en akutmottagning gör ju förstås att man har sämre möjlighet att få den vård man behöver när man behöver. Med det sagt så har ju utvärderingar både hos Socialstyrelsen inför införandet och implementeringen av nationellt högspecialiserad vård och rapporter som Vårdanalys har gjort att trots att det har skett en ganska radikal minskning av antalet akutmottagningar i Sverige så har man inte kunnat se liksom ökad dödlighet i de sjukdomar som man hade kunnat åtgärda med ökade akutmottagningar. Sen är det förstås så att för varje enskild medborgare så är det ju bättre förstås om man drabbas av någonting sånt att bo i närheten av ett stort medicincentrum när det inträffar. Det kommer man inte ifrån. Men det syns inga stora effekter på befolkningsnivå av att antalet jouröppna akutmottagningar har minskat. Man ser väl samtidigt i statistiken dels att en ganska ung, frisk befolkning i Region Stockholm bland annat konsumerar betydligt mycket mer sjukvård än befolkningen som kanske är sjukare på andra håll i landet. Och vi ser ju också de här skillnaderna när det gäller hjärtsjukvården och sjukvården vid stroke. Och de är ju ändå belagda att det finns en skillnad. I Norge, om jag är rätt informerad, så är det sjukvårdsministern som måste säga sitt till om man får stänga en akutmottagning. Men i Sverige så är det ju regionerna som har ansvaret och själva helt och hållet bestämmer om man stänger akutmottagningen eller inte. Och där tänker jag att först Edvin och sen Lena ska få komma in och kommentera på rikspolitiknivået. Behövs det någon ytterligare kontroll där? Ska man på något sätt få säga ja eller nej till vart det ska finnas akutmottagningar, eller ska det vara som det är just nu att det är fritt val av regionerna? Ja, men först och främst, vi har en hälso- och sjukvårdslag som gäller alla. Det ska vara god och jämlik vård på lika villkor. Det är en lag som inte följs i tillräckligt stor utsträckning. Vi har allt för stora skillnader mellan regionerna. Och det är inte bara avstånden som skiljer sig mellan regionerna, utan det är också utfall, förutsättningar för kompetensförsörjning, vilken vårdkapacitet man har. Gotland har alldeles särskilda utmaningar som är helt unika. Så det är stora regionala skillnader. Samtidigt så görs ju besparingar och nedskärningar i vården inte sällan av ekonomiska och budgetära skäl.
Sist jag kollade så var det ingen annan hierarki mellan hälso- och sjukvårdslagen och kommunallagen och budgetlagen, utan det är samma lagar. Om ekonomin är tuff så gäller hälso- och sjukvårdslagen oavsett. Det man har gjort på många håll i flera regioner är att man liksom plockar resurser från mindre sjukhus till större sjukhus. Man centraliserar i enlighet med Måns Roséns utredning som nämndes här tidigare. Och till slut står man med ett sjukhus som inte har tillräcklig kompetens och inte tillräcklig kapacitet, och det är egentligen rimligt att lägga ner det. Mm. Vad mitt parti vill och vad regeringen vill är ju ingen hemlighet, utan vi vill ha ett statligt ansvar för hela sjukvården. Ett statligt huvudmannaskap helt enkelt, så att egentligen så att en regering, en minister skulle fullt ut vara ansvarig för vården. Så är det inte då, utan det är regionerna och kommunerna som är huvudmän, och då är det de som helt enkelt bestämmer vilken vård och hur vården ska se ut i den region man har ansvar för. Mm. Och oavsett regionernas vara eller inte vara så har vi den situation vi har idag. Lena, vill du reflektera över tillgången till vård? Nej, men jättegärna. Och om jag börjar med att säga att staten skulle vara ansvarig istället, det skulle vara otroligt spännande att få liten inblick i vad staten då skulle göra. Därför att staten skulle säkert kunna göra en del av det även nu i dialog med regionerna. Jag tycker också det här pratet om att man bryter mot lagen, det är liksom ett för enkelt svar på den frågan. Min bild är ju inte att vi sitter med några regionala företrädare som vill bryta mot lagen, utan man känner sig bakbunden, man känner sig ibland lite maktlös tillsammans med professionen där man egentligen vill lösa situationen. Så att jag tror att och vi har, på tal om vad Jonas inledde med att säga, Sverige ser ut som det gör. Det kan vi ju inte ändra på. Vi har ju enorm avstånd och inte en särskilt stor befolkning. Så ser det ut. Och om ingen har en idé om att alla ska bo max 25 minuter från en akutmottagning så kommer det fortsätta se ut ungefär så här. Så hur löser man då detta på bästa sätt? På tal om rubriken lite grann och lägga ner akutsjukvård, så tänker jag också att jag har ju genom åren ändå träffat en del, framförallt från mitt eget parti, företrädare som våndas, är liksom inte i närheten av hur de upplever det, när de inte får ihop ekonomin, när man inte hittar tillräckligt med kompetens, när det inte går att lösa situationen, när ingen söker tjänsterna som finns. Det är ju inte så att man lägger ner någon sjukvård för att det är den enklaste lösningen. Det är det liksom sista lösningen. Så att hur vi då ska åstadkomma tillräckligt med resurser till regioner, det är ju en sak. Hur vi ska se till att det finns kompetens som räcker, och det underlättas ju inte av att staten skulle vara ansvarig. Om ingen då söker den här barnmorsketjänsten i X region, så är det inte så att man lättare får någon att söka för att staten har lyst ut den tjänsten, utan det är liksom en annan problematik. Hur får du någon att bo där? Hur får du någon att utbilda sig som kanske bor där och vill bo kvar? Hur ser förutsättningarna för det ut? Så att jag tycker att det är en otroligt komplicerad och komplex fråga. Jag tror att frågan och hela vården tjänar ju på att vi inte heller försöker förenkla den. Det var ett jättebra seminarium förut idag där vi talade just om att vi inte ska förstatliga någon sjukvård, utan snarare hur kan vi se till att vi gör många olika saker för att öka likvärdigheten, för att vi ska ha ett mer nationellt ansvar för vården. Det tycker jag självklart. Men det finns ingen enkel lösning på detta, tyvärr ska jag säga. Men om man tänker på det nationella ansvaret, Måns Roséns utredning har ju nämnts, och det finns nog ganska mycket olika åsikter om kvaliteten på den utredningen, måste jag ju säga. Men vi har sett att vi har flyttat väldigt mycket vård. Vi har högspecialiserat vård. Och det har ju ofta varit av godo, och tanken har varit att man ska göra det lite bättre, öka kvaliteten lite grann. Jag har också sett väldigt lite om alternativkostnaderna. När man centraliserar i en väldigt stor utsträckning, då avlövar man ju också. Och då blir det mindre attraktivt att arbeta på ett ställe om det finns betydligt mindre verksamhet. Har ni några synpunkter på det? Bör det finnas någon balans mellan specialiseringen kontra bassjukvården? Och vem ska säga vad det ska finnas för bassjukvård? Kia? Ja, men det är också ett problem att på de flesta ställena behöver man ju ha jourlinjer. Och det drar ju väldigt mycket folk.
att täcka olika jourlinjer. Så att om man centraliserar för mycket och man inte har kvar så många på de här ställena, man inte har kvar så mycket verksamhet, så kommer man ju svårare att täcka jourerna, vilket gör att det blir svårare att ta hand om akutmottagningarna. Och så att det, liksom, det ena ger det andra. Och sen tror jag absolut att mycket av det elektiva vi gör som inte är akut, det kan man göra centraliserat. Och det är kanske helt okej att man åker för en gångs behandling långt bort. Men det är ju mera de här kroniska sjukdomarna kanske, och även det akuta. Där det är, man kan inte sitta varje gång man ska träffa en doktor om man bor i norra Sverige och sitta och åka via Stockholm upp till Umeå. Det blir ju helt ineffektivt för alla personer, såklart. Men det finns ju, så det är ju, akutsjukvården är ju svår att lösa när man centraliserar för mycket. Och den har vi ju. Vi har ju trafikolyckor eller andra olyckor var vi än befinner oss i landet. Och då har vi ju dessutom i norra Sverige svårt att transportera våra patienter också vintertid, när man knappt kan flyga en helikopter eller ta sig fram på en väg. Så att vi har ju också väder som ställer till det mer i norra Sverige. Men jag har tyvärr ingen bra lösning. Edvin? En krönika i Svensk kirurgi, deras tidskrift, för några månader sedan, tyckte jag belyste det på ett tydligt sätt. Där man liksom lyfter fram Måns Roséns utredning då, att det är rimligt att centralisera viss vård. Men då kvarstår ju brist på kompetens där man har tagit ifrån vården. Och inte minst utifrån ett kris- och beredskaps- och eventuellt krigsperspektiv, så behöver vi fler professioner, inte minst kirurger då, som är kunniga och som kan öppna en buk om det uppstår komplikationer. Och när allt mer vård centraliseras, folk lever längre och blir friskare, så kommer också mer akuta situationer uppstå när personer blir äldre på hemsjukhusen. Och då vet vi att då behövs det tillgång till en generalistisk kompetens där på det sjukhuset. Jag tror att min personliga åsikt är att den här centraliseringsiven har gått lite för långt. Och sen bara för att kort bemöta det här om statlig styrning. Jag uppfattar att alla partier eller i riksdagen så är man överens om att staten ska ta ett större ansvar. Det innebär att regeringen ger uppdrag till Socialstyrelsen, till andra myndigheter som kommer med statliga pålagor med gott syfte. Men det innebär ju att regionen i någon mån blir bakbundna, för man har sin budget att förhålla sig till, man har sina geografiska förutsättningar, man får direktiv uppifrån, men man har inte så mycket förutsättningar att liksom prioritera. Och ett statligt ansvar tror jag skulle möjliggöra, det skulle inte lösa alla problem, det är inget Alexander Hugg, men det skulle möjliggöra prioriteringar mellan geografiska områden och inte minst utifrån ett demokratiskt perspektiv. Alla skulle veta vem det är som egentligen kör. Bra, Jonas. Ja, när jag tänkte fortsätta. Vi har ju det, jag tycker man kan säga resurssvaga regioner. Alltså regioner som är stora men med lite befolkningsunderlag, som dessutom har dåligt skatteunderlag, vilket gör att de har problem att upprätthålla liksom en vanlig, alltså den standard som man tycker räcker. Men exempelvis Region Norrbotten, som inte har en onkologklinik, därför de har inte haft råd att bygga upp det. Och det är ju ändå en rätt så stor region. Och det är ju det här som är så här, resurssvaga regioner är ju någonting som påverkar oss och gör att vi kan komma vidare. Så att det finns ju också ett ansvar här att på något sätt nivellera regionerna så att man ändå har en viss bas sjukvård även för lite mer avancerad sjukdom. Ja. Sen ville Filip in, och sen har vi Thomas och sen Lena. Men jag träffar ju mina regionkollegor ganska ofta, och jag tycker nästan man kan dra liksom ett linjärt hur stora underskott det är, lite baserat på gleshet. Och det är ju inte för att vi som är verksamma i glesa regioner är så fruktansvärt mycket sämre än de som är verksamma i stora, liksom starka regioner, utan det handlar ju om de strukturella förutsättningarna att bedriva sjukvård i de mer liksom glesa, svagbefolkade regionerna. När vi har tittat på de merkostnader vi har på Region Gotland för sjukvården, kopplat då till att vi är en ö med 61 000 invånare, ja, då är det 300 miljoner per år. Det här var innan inflationen slog till. Min budget i år är 2,1 miljarder. Och det är klart att det får konsekvenser i vad man tvingas till att göra. För trots allt så är ekonomistyrningen väldigt, väldigt stark. Går inte budgeten ihop? Nej, men då behöver vi åstadkomma en budget som i slutändan går ihop. Och det finns ju två parametrar liksom i det här utjämningssystemet som jag finner lite märkligt. Och det är att Stockholm är enda regionen som har ett lönetillägg.
trots att det är vi glesa regioner som kan ha de högsta lönekostnaderna. En annan är ju i den statliga, liksom hur man ersätter läkemedelskostnader. Där finns inte sjuklighet med, trots att vi vet att exempelvis Gotland har en mycket högre andel i befolkningen med exempelvis tumörsjukdomar och cancersjukdomar. Men det blir en merkostnad som landar på regionerna. Så att man har liksom riggat systemet till de starka regionernas fördel, och jag tror att man skulle behöva göra någonting åt det för att på allvar åstadkomma en jämlik vård i hela landet. Mm. Thomas? Jag tycker ibland att systemet med nationellt högspecialiserad vård får klä skott för saker som egentligen inte har med det systemet att göra. Jag vill bara påminna att det tog sig i total politisk enighet. Men det är lite grann så att för varje ny politikergeneration så får vi gå igenom skälen till att det infördes och fakta som ligger bakom där igen. Och jag tror att alla är nog överens om att till exempel fosterkirurgi kan inte finnas överallt. Men även i breddverksamheter som ryggmärgsskaderehabilitering så har professionen själv i decennier velat ha en koncentration för kvalitet som de inte får till för egen hand. Men nu finns det då via det systemet då. Men sen vill jag säga att hur man än organiserar sjukvården så får man ju en uppsättning av problem. Så lite grann väljer man vilka problem man vill ha. Och har man väldigt små sjukhus på många ställen, då har man ju det problemet att man inte har en basverksamhet som kan bära den nödvändiga jourverksamheten till exempel. Har man å andra sidan väldigt stora sjukhus, då får man ju en specialiseringsgrad som gör att... Man har svårt att få ihop jourschemat för att specialisterna är inte generalister nog att kunna ta hand om allting som kommer på ett jourpass. Och det var ju det ständiga problemet när vi gjorde sommarplaneringen i södra regionen till exempel. Så att det här problemfria lösningen finns inte riktigt, utan snarare att välja vilken typ av problem man lättast kan leva med. Jag förstår, och jag tror ju inte att någon är emot högspecialiserad vård. Nej. Överlag. Där tror jag att vi är ganska eniga att vissa saker måste högspecialiseras. Men frågan är, har man räknat på alternativkostnaderna och ligger man på rätt nivå? Ja, på båda kan jag säga. Då. Ja. Nej, men det finns en noggrann utredningsprocess bakom varje beslut och breda remissrundor innan. Så det är inga beslut som fattas lätt om att föra över någonting till NOV-systemet. Nej, men man för inte över finansieringen till en nationell nivå. Nu ska du få komma in, Lena. Inte till den nationella nivån, men ansvaret landar ju inte bara hos den regionen som får högspecialvården, utan då vet man ju att man kommer få den finansieringen från övriga regioner. Så att det är väl en definitionsfråga om pengarna skulle betalas tillbaka genom finansieringsprincip till staten för att sen gå till den som får högspecialvården. Men i grund och botten så har man ju fått betalt, eller får man det. Jag tycker Thomas beskriver det så väl, att man väljer vilka problem man vill ha. För det finns ju ingen... Vad ska man säga, problemfri eller liksom, det finns ju så otroligt många utmaningar och problem, och frågan är ju vilka kan man lättast eller svårast leva med. Jag tycker det var verkligen tänkvärt, tycker jag, Thomas. Så borde på hur stora regionerna är, därför att om vi är nöjda med att man i sin region kan få cancervård, då kan vi ha större regioner och så har vi löst problemet. Och jag tycker vi skulle ha större regioner. Och det var ett förslag som arbetades fram. Det var ett förslag som vi förankrade bland regioner. Men det var ett förslag som till slut ändå inte vann ett gehör bland riksdagens partier. Det är väldigt olyckligt, för jag tror att det skulle vara bättre att ha större regioner. Det finns ju väldigt mycket regional samverkan, ska sägas. Men det är skillnad på samverkan och att vara samma region. Det hade fått andra effekter, till exempel för Gotland naturligtvis, men också för en mindre region som jag själv bor i, Kalmar till exempel. Sen jag vet inte om det hör till saken här, men efterfrågedriven sjukvård. Det är ju på tal om att varför får man så mycket mer, varför lägger vi mer vård och mer pengar och vi har mer kompetens i Stockholm hos den friska, välmående befolkningen än i delar av landet där vi har en befolkning som kanske har äldre, sjukare och så vidare.
Det tycker jag är värt att fundera verkligen över. Kan vi göra någonting för att se till att vi inte får en allt mer efterfrågedriven vård? För det är inte den som är sjukast, som mår sämst, som bor längst från sjukhus. Det är inte de som har störst muskler, utan det blir ju per definition de som egentligen är lite, de är friskare, och frågan är, hade de behövt den vården? Om nu vårdens resurser både ekonomiskt, liksom medicinskt, personalmässigt är begränsade, så måste man verkligen fundera över det. Men egentligen, jag har ju hittills inte varit på något seminarium på något Almedalen, någon gång, där inte alla säger att det är klart att man åker till den bästa vården, om det är det som krävs. Och det tror jag är, det är klart att man inte gör det för liksom vilken vård som helst, men någonting som man drabbas av mer sällan. Därför vi kommer inte kunna ha den spetsvården, den allra bästa vården överallt. Det spelar ingen roll vem som är huvudman för vården, och då är frågan hur organiserar vi det på allra bästa sätt så att det kommer medborgaren till godo. Och så måste vi också fundera på hur ojämlikt tycker vi att det får vara, om vi nu måste acceptera att det inte finns något perfekt. Mm. Vad är liksom optimala nivån då på ojämlikhet i landet? Det måste vi också våga prata om, för det är klart att det finns problem oavsett vad man gör, men ligger vi bra där vi ligger eller behöver vi förändra det? Är väl det skulle jag vilja veta från er alla. Och Kia, om du vill säga något annat så går det bra också. Ja, nej, men det var först det här med efterfrågestyrd vård. Att det är klart att bor man i Stockholm, man får ingen tid i sin vårdcentral, bor man ganska nära akutmottagningen, då går man dit. Fast man kanske inte går till rätt instans egentligen. Bor man 40 mil från närmsta akutmottagning om man har något, då kommer man inte bara gå förbi vårdcentral eller akutmottagningen. Så det är klart att det blir en skillnad där. Och det är ju svårt att styra det här. För det är ju, patienterna har ju rätt att söka, och för varje enskild patient så är problemet jättestort oavsett vad vi tycker oftast. Så det kan man ju styra kanske med att det är dyrare, att det är mer tillgängligt på vårdcentraler och så vidare. Men det är ju en annan fråga. Sen vad det gäller det här om man ska ha rätt till vård. Jag tror att när det kommer till exempel, jag jobbar då mycket med bröstcancer. Där är det ju så att i vissa områden i landet så kanske man inte har möjlighet att få en rekonstruktion om man då ska kunna bygga upp bröstet igen. Då kan man ju faktiskt idag, det är ändå så att det är en hel del skickas, för det är oftast inte så akut. Så då har man möjlighet att bli transporterad och göra det någon annanstans. Och det är förhoppningsvis kanske inte så många gånger man gör. Men problemet är ju då sen att sen ska man komma tillbaka, och då har man inte teamet som är vana vid de här åtgärderna heller. Så det är inte bara själva utförandet, utan det är också hela uppsättningen av vad man har för liksom team runt omkring patienten på varje ort som också kan ställa till det. Så att även om vi gör en insats så är det inte säkert att den löser det för patienten i stort ändå. Edvin, du vill in? Jag tycker du ställer en väldigt svår fråga. Vilken grad av ojämlikhet ska vi acceptera? Jag kan inte svara på det. Vården bör bli mer jämlik. Och jag tror inte det är möjligt att eftersträva ett perfekt system där alla får vård i precis den turordning som man förväntas. Vi har ju nu till exempel en vårdgaranti som säger att man ska få en bedömning inom 90 dagar och sen åtgärd inom ytterligare 90 dagar. Den styr överhuvudtaget inte efter vilket behov. Ja, för det första har den aldrig följts sedan den infördes. Det var en god tanke och fick nog liksom initiala positiva styreffekter. Men den har ju aldrig uppfyllts, och efterlevnadsgraden har försämrats allt eftersom. Därför har det nyligen tagits initiativ till en uppdaterad vårdgaranti, en ny modell av vårdgaranti som ska styra mer efter behov och som ska ha kortare tidsgränser, så att behovsprincipen ska bli väldigt mycket tydligare. Och vi behöver komma ifrån det här med efterfrågestyrd vård, är helt överens om. Jag vet inte hur man ska göra det. Jag kan konstatera att i Stockholm så har vi kortast vårdköer och bäst tillgänglighet. Men befolkningen är mest missnöjd i hela landet över tillgängligheten och över väntetiderna. Så att det är verkligen en mismatch. Att förbättra kommer inte alltid uppfattas som att det blir bättre heller. Jag tror vi behöver öka liksom behovsstyrningen på totalen. Och hur exakt det ska gå till, det är också en jättesvår fråga. Thomas, har du någon synpunkt här? Ja, det är klart det finns många tankar, men även man kan ju tänka sig att
skälen för varför ett utjämningssystem är ändamålsenligt är ju att många glesbygdskommuner tar ju utbildningskostnaden för personer och sedan så flyttar man till storstan och arbetar där och sen flyttar man tillbaka till landet och pensionerar sig. Så att det är väl liksom ett skäl att fördela en kompensation för kostnader som man redan har. Men till exempel är ju kostnaden för psykiatrisk vård i Stockholm är ju betydligt högre trots att man har en friskare befolkning än i genomsnittet för landet. Så att, ja, det väcker många frågor. Det finns ju någonting som skaver där. Nu tänkte vi är ju i Almedalen och det är jättevarmt här. Panelen, ni måste ta varsin klunk vatten för ingen får svimma här. Och ska vi se om det finns någon fråga i publiken? Och sen får ni alla ladda för om ni tycker att något förändras, ska förändras. Det är ju helt okej att säga att man tycker att det ska vara som det är också. Att ni på slutet kommer få gå en snabb, så kort kärnfullt om vad tycker ni behöver ändras om något. I denna fråga, inte i... Jag heter Claes Sonnerby. Jag funderar på privata sjukvårdsförsäkringar. Jag har inte pratat någonting om. Vårdanalys säger ju att det leder till ökad ojämlikhet. Och man får snabbare vård om man har en privat sjukvårdsförsäkring. Då påverkar det ganska mycket frågan om jämlik vård. Mm. Vem i panelen vill ta någonting om det? Edvin? Så lite skämsamt kan man säga, det är nästan höjden av solidaritet att betala för vården två gånger. Först genom skattesedeln och sen privat genom en försäkring. Ja, och vi bör ha en offentligt finansierad vård som ska hålla god kvalitet. Och ansvaret vilar på oss och på regionerna att liksom att stärka det förtroendet för den offentligt drivna vården så att den uppfyller de behov och de krav som befolkningen ställer. Där behöver den offentligt drivna vården steppa upp. Mm. Lena, du ville in där. Nej, men jag tänker att det är ju absolut inte solidariskt att ha en privat sjukvårdsförsäkring och tro att man dessutom man har liksom betalat två gånger och så hjälper man alla andra. Det är inte alls så det är. Man får ju en gräddfil som har liksom 10 köer på ICA, men den elfte lilla korta kön, den kan du gå i om du har en privat försäkring. Så att för det första köper jag inte det argumentet, men det är ju vårt gemensamma ansvar att finansiera hela sjukvården, all kompetensutveckling, kompetensförsörjning, läkemedelsutveckling, forskning. Det är ju verkligen det lilla som den betalar som en privat sjukvårdsförsäkring. Jag tycker ju i grund och botten att vill man ha privat sjukvårdsförsäkring som finansierar vården, då får man ha en helt privat vård. Det är okej. Men man kan inte hålla på att blanda privat och offentlig vård på det sättet som man gör. Och det har vi erbjudit flera förslag i regeringsställning som vi har fått nedröstade. Och vi kommer inte ge oss på den punkten, vill jag säga. Du har helt rätt i att det är ett av de fundamenten som skapar en ojämlik vård. Mm. Jag kan säga, det är ju en jättestor fråga. Och där är vi nog ändå eniga om en sak. Såväl från Läkarförbundet, sjukhusläkarna och från politiken här. Att vi vill ha en offentligt finansierad vård av god kvalitet. Jonas. Jo, nej, jag håller med dig. Den privatvården kan vara. Problemet tycker jag med den privatvården i Sverige, det är ju det att komplikationerna sköts inte av privatvården. Nej. Komplikationerna sköts av den offentliga vården. Och jag hade ett exempel bara för ett tag sedan, en ung tjej i Skellefteå som gjorde en bukplastik. Hon skulle inte ha gjort en bukplastik, men hon åkte ner till Stockholm och gjorde en bukplastik och kom tillbaka med världens infektion. 3 datortomografiundersökningar, IVA-vård. Allt står vi för. Vi kan inte skicka en räkning på det här. Det är ett fel i systemet, tycker jag. Hon drog 500 000. Men han som utförde det här, som inte borde ha utfört det, faktiskt, hon hade bara BMI 21. Mm. Han slapp betala för det. Han hade en intäkt. Han hade en intäkt på 100 000. Mm. Mm. Där har vi ett problem som ingen egentligen har velat ta i. Mm. Kia? Det var jag bara... tänkte på den som var samma sak i Södertälje, då därför pekar på det. Ja, just det. Vi har sett det på många håll över landet, så kan man säga. Men Karl-Åke hade suttit och viftat där borta, säger jag. Det här, Karl-Åke Jansson, jag är ortopedkirurg i Stockholm, uppväxten i Norrland, jobbat på flera olika regioner, så att den diskussionen struntar i. Men däremot så tycker jag att det görs otroligt mycket bra sjukvård i Sverige, överallt. Och då undrar jag till denna eminenta panel, hur kan vi utnyttja den resursen vi har? För vi har diskuterat väldigt mycket problem, men det finns många ljusglimtar i Sverige. Mm.
Den vill Thomas ta. Nej, jag tycker det är jättebra kommentar, för att vi glömmer när vi diskuterar problemen, vilket vi ska göra, att vi har en fantastisk sjukvård som också har blivit väldigt mycket bättre om vi backar 5 år, 10 år, 15 år tillbaka. Och jag tänker det bästa sättet att göra frågan om sjukförsäkringens vara eller inte vara irrelevant, det är ju att se till att väntetiden är korta, kvaliteten är hög och bemötandet är gott. Då finns det liksom ingen anledning att ha en sådan sjukförsäkring heller. Men absolut, vi har en vård av hög kvalitet och vården har ju blivit bättre. Mm-hmm. Nu så kommer vi till... Ja, förlåt. Mm. Håkan Jonsson heter jag, pensionerad epidemiolog härifrån Gotland. Min frågeställning, det gäller ju att all sjukvård och behandling ska ju vara evidensbaserad. Men när det gäller den vårdadministrativa apparaten, är den evidensbaserad? Och hur ska man kunna få den på ett vettigt sätt, få en klok organisation vårdadministrativt att fungera och ge en enhetlighet som skapar exakta goda förutsättningar för alla till god vård? Det var ingen liten fråga. Är det någon som vill ta den rakt av? Edvin tar med den och kommer tillbaka nästa Almedalen. Thomas, jättekort. Nej, men jag tycker väldigt mycket om konceptet god vård, som säger att det inte enbart att vården ska vara tillgänglig eller enbart vara kunskapsbaserad, utan det finns ju 6 kvalitetsdimensioner som måste vara uppfyllda. Att den ska vara säker, kunskapsbaserad, effektiv. Och nu ska vi se tillgänglig, individanpassad och jämlik. Och för att vi ska veta att utvecklingen går åt rätt håll så behöver vi ju data. Och data kräver en viss administration. Nu ska man inte rigga system som kräver mer arbete än nödvändigt för att få in de data. Men vi måste ju ha en bra bild av hur sjukvården utvecklas. Och som epidemiolog så vet du det, att data är ju förutsättningen för en effektiv och ändamålsenlig styrning. Men det är klart, onödig administration och onödiga vårdåtgärder, det ska vi ju jobba stenhårt för att avskaffa. Och det är ju en jätteviktig fråga som vi behöver jobba med på alla plan. Och också efterfråga precis det du säger. Finns det evidens i det vi gör även på det här administrativa planet? Vi hinner med en kort fråga till och sen så blir det de här korta, kärnfulla. Edvin ville väldigt gärna svara på det. Jag vill verkligen. Får det då. Men jag tycker den här frågan är väldigt viktig. Och förtjänar egentligen ett helt eget seminarium för sig. Socialstyrelsen har tagit fram de här rekommendationerna om icke-göra-lista. Det vill säga vårdåtgärder som man inte ska göra. Vi pratar om lågvärdevård. Vård som inte skapar värde ska inte heller göras. Man kanske skulle fundera på lågvärdeadministration också. Vi politiker är duktiga på att beställa uppgifter från sjukvården. Hur ser det ut? Vad är det som händer? Vad är det ni gör? Och så får vi rapporter som vi läser som vi fattar beslut utifrån. Men vi behöver nog tänka ett varv till innan vi beställer uppgifter och förenkla inhämtningen av uppgifter också. Så att vi blir av mycket av den lågvärdesadministration som tyvärr förekommer i allt för stor utsträckning. Och sen bara kort, mitt lilla skämt där om solidaritet var alltså inte ett argument för privata sjukvårdsförsäkringar, utan tvärtom. Behovsprincipen ska förstås gälla ändå och vi behöver ha en välfungerande offentlig sjukvård som ska täcka det behovet. Mm. Det sagt. Och innan vi får höra den här frågan så vill jag bara slänga ut att man kan faktiskt se vårt seminarium om fokus på kärnverksamheten i efterhand, och man kan också fråga Johan Alvehus här om lite råd som är expert på ämnet. Nu tar vi den frågan. Ja, men kort då. Ja, det funkar. Vad heter det? Jag är läkarstudent och ungdomsbundare, och nu är jag i och för sig ganska tacksam då över att jag kommer göra B2 och inte AT. Men en tanke jag har apropå jämlik vård är ju hur i små orter så är det inte sällan vården nästan enbart sköts av unga läkare som sedan drar därifrån. Det blir dålig kontinuitet och patientsäkerheten är ju därmed ganska bräcklig. Hur får man unga läkare att stanna i de här små orterna då? Ja, det var... Hur får man unga läkare att stanna i mindre orter? Ja, det var bra. Och bibehålla kontinuiteten där. Lena? Jag räcker inte upp handen för att jag egentligen vet svaret, men jag tycker det var en väldigt intressant fråga. Sen är det ju inte bara unga som vi ska få att stanna kvar, utan hur får man liksom personal som arbetar under en längre tid så att man får den kontinuitet som
alla vill ha, som patienter vill ha, som jag tror att väldigt många av de som arbetar känner att jag vill jobba med kontinuitet för att lära känna mina patienter och så. Och det är ju en fråga både för alltså hur blir man en attraktiv kommun? Det kommer man ju inte ifrån att det spelar roll för någon som ska bosätta sig. Men det spelar ju också roll att man får göra sin AT, BT, liksom på olika ställen så att man upptäcker möjligen en del av Sverige eller en del av en region som man annars inte hade varit i. Att man stannar där en tid och får de villkoren, tycker att det är utvecklande och så. Men det är ju ett samspel på något sätt mellan arbetsmiljön och som vården kan erbjuda och hur en kommun arbetar för att vara attraktiv. Mm. Jag tror också att vi kan fråga dig sen. Hur kommer man få dig att stanna? Ja, men precis. Alldeles strax är tiden slut. Och jag vill ändå få med den här sista kärnfulla. Om man får välja att svara om på detta eller någonting helt annat. Men en sista kärnfull mening från er alla. Och vi börjar här. Mm. Nej, men om jag fick ha två önskemål framåt, då är det ju ett, liksom, ta de strukturella förutsättningarna ut i regionerna på allvar. De ser väldigt olika ut och ersättningssystemen behöver ta dem på allvar. Sen har vi någonting som heter finansieringsprincipen som vi kommun- och regionpolitiker ibland skäller på riksdag och regeringsföreträdare att man kan inte följa. Men jag tror i den också demografiska situation vi går in i att man också skulle behöva tillämpa en kompetensförsörjningsprincip. Hur ska kommuner och regioner klara av att kompetensförsörja de höga och liksom höjda ambitionerna som man gärna företar sig från både riksdag och regering. Mm. Tack för det, Kia. Jag tror det är lite apropå din fråga. Jag tror att vi måste se till att det blir attraktivt att arbeta på de här platserna och att man därmed också har en möjlighet till att rotera, vara någon annanstans för att fortbilda sig och hela tiden se till att man utvecklas så att man inte känner att här finns det inget mer för mig att göra. Utan man kanske ska ha vissa diagnoser som är med spetskompetens även på de mindre ställena. Det finns ju vissa diagnoser som inte måste vara på ett stort universitetssjukhus där man ökar samarbetet för att få att man känner att man har en liksom bra arbetsmiljö och förhoppningsvis då att man kan bygga upp ett team kring det här som gör att även övrig personal stannar. För man behöver ha bra team, då tror jag du kan stanna. Och sen så bra liksom, struktur i samhället också med förskolor och annat som gör att det är attraktivt, bra fritidsmöjligheter. Ofta är det närmare till jobbet, du slipper köerna. Säger jag som bor i Stockholm. Ja, det är bra. Precis. Edvin. Ja, jag hade först tänkt att säga att jag skulle vilja se ett tydligare fokus på mer behovsstyrd vård oavsett huvudman. Och att jag ser fram emot den utredningen som är tillsatt och som ska börja jobba här. Men apropå det Kia sa så vill jag ändå lyfta fram kompetensförsörjningen. Alltså, löser vi inte kompetensförsörjningen, och det, alla seminarier har nästan handlat om kompetensförsörjning här om sjukvården. Men löser vi inte det så kommer vi inte ha någon sjukvård att bygga vidare på. Det behöver bli roligare att arbeta i vården. Det behöver bli bättre arbetsmiljö, bättre arbetsvillkor, fler initiativ för att få fler att trivas och vilja arbeta i vården behöver införas. Och där tror jag till exempel initiativ från Svenska Läkaresällskapet om kloka kliniska val är ett sånt som skapar arbetsglädje och som får fler att vilja arbeta och i vården. Okay. Det tror jag. Thomas? Att vården är jämlik är en kvalitetsdimension, precis som att vården ska vara säker eller kunskapsbaserad. Jag tycker det är en viktig fråga du ställer. Hur får man läkare och annan sjukvårdspersonal att jobba i glesbygd? Och det är en viktig fråga globalt som WHO jobbar med också. Man pratar om medicinska öknar, det inte kommer personal. Det finns faktiskt en evidensbaserad åtgärd som löser det problemet, och det är att rekrytera in till läkarutbildningar och andra utbildningar från de områden där man har ett underskott på vårdpersonal. Det kanske vi har ett motstånd mot sådana åtgärder, men det är så vad jag vet den enda evidensbaserade åtgärden som påverkar problemet. Mm. Lena? Jämlik vård är helt centralt. Jag tänker att det är det vi utgår från, det är vårt mål. Men man kan fundera på om alla regioner ska behandlas lika. När jag var socialminister så gjorde jag ett försök. Det föll inte riktigt i god jord då. Får se om jag får någon ny chans någon gång. Men att faktiskt se varje region för vad de är. Och titta på förutsättningarna när det gäller både kompetensförsörjning, investeringar och så vidare. Att inte bara tro att man skruvar i system och sen så gör man någonting som ska passa alla. Och så ska man lösa Gotlands problem genom att skruva i det hela systemet. Det där behöver vi fundera på. Så vill jag också skicka in att jag...
tycker vi har glömt bort det kanske, men i allt vi gör så måste vi fundera på hur personalen får mer att säga till om, hur vi får en professionsstyrd hälso- och sjukvård. Det är helt nödvändigt, för vi sitter inte någon av oss på kunskapen om hur det är överallt. Inte ens läkarprofessionen eller någon annan vet hur det är. Man vet hur det är i sin egen verksamhet och kan liksom möta den patienten man har framför sig och så vidare. Så att proffsen ska få vara proffs, dit måste vi tillbaka. Mm. Tack. Jonas? Ja. Okay. Ja, jag tänker svara på din fråga till viss del, och det är ju det här att om man är på ett bra sjukhus, eller även ett litet sjukhus kan ju vara väldigt bra, och man har en bra kompetensutveckling, man kan garantera vidareutbildning, man kan garantera en bra arbetsmiljö och jag vet, du har kommit till oss, vi kommer se till att du blir en jättebra kirurg eller internmedicinare, och vi satsar på dig. Det drar, och då tror jag man blir kvar också. Jag är ju själv från Göteborg och hamnat i Skellefteå av olika, men jag har haft det väldigt bra där, och vi har kunnat utveckla oss på ett jättebra sätt. Jag tror det är en väldigt viktig vet att den som kommer känner att här är ett sjukhus eller en vårdinrättning som satsar på mig. Det tror jag är också en viktig del. Sen tror jag en annan sak, det är det här med, som vi sa innan, resurssvaga regioner. Alltså, jag tror vi måste ha en nivellering, för det finns några regioner i Sverige som är resurssvaga, och då måste vi hantera på något sätt. Mm. Så att vi kanske är överens om ändå om att vi ska ha en mer jämlik vård. Vården ska vara behovsstyrd, inte efterfrågansstyrd. Vi kanske också ska ha mera behovsstyrda möjligheter att ge den jämlika vården oavsett vem som bestämmer. Och vi behöver, väldigt kul också, att vi behöver satsa på personalen med och kompetensförsörja. Vi behöver utbildning och fortbildning och trygga anställningar. Stort tack för ett enormt bra jobb, och ha en fortsatt härlig Almedalskväll nu. Ja.